På en skala 1-10 så är det, det är nästan... jag kan inte ha mer roligt av att spela tennis när jag är 47 år gammal. När Mats Villander drog igång projektet Villander on Wheels för 2 år sedan var det för att sprida och lära ut sin kunskap om tennis. Det blir drygt 70 stopp per år och 3 lektioner om dagen för Villander som tillsammans med amerikanen Cameron Lickle reser genom USA i en husbil för att ge privatlektioner. Grundtanken är väl att jag ska fortsätta få chansen att lära mig mer om tennis. Inte bara på den professionella nivån, men var intresset kommer ifrån, vilka det är som spelar. Och försöka driva intresset vidare genom att få dem inspirerade av att någon som i min ställning tycker det är så fantastiskt roligt med sporten. How are you? Hey, nice. Bill Lancaster. Nice Bill, to meet how you. Are you? Nice Absolutely. To meet you. Thanks for being here. We're going to start off by moving without the tennis rackets. We're going to do a little warm up first. Nu lär du ju inte ut proffs så där. Hur sugen är du på att bli tränare på riktigt för typ en spelare ute på touren? Jag har faktiskt inget intresse alls och är inte sugen överhuvudtaget. Jag var Davis Cup-kapten ihop med Joakim Nyström i 7 år. Det var det absolut roligaste jag gjort förutom att spela tennis själv då. Kommentera är skoj. Vara en personlig tränare tycker jag var lite... Det är sådär. Alltså det, om du verkligen bryr dig om spelaren så kan det vara skoj. Men då är det din son eller dotter och då är du för nära. Så att jag tycker att det är inte alls... Du kan inte ändra på någon som ligger 5, 6, 10, 20 i världen. Det är svårt att ändra på dem. Det är mycket lättare att ändra på någon som är entusiastisk, som har dålig backhand och som vill ha ett råd och det funkar. If you can do 10 things out of 10 right, just a couple of forehands during this drill. That's what you remember. The muscle memory, that's what you remember. You don't remember this one. Whoa! Wow, you saw that, get away with it. That doesn't make you a better player. Du har ju bott här i USA ett bra tag nu. Hur amerikaniserad är du? Jag är väl, vad ska jag säga, amerikaniserad. Jag tror jag är rätt... Tänker du på engelska? Det beror på vad jag är för någonting. Om jag är ute och spelar golf så räknar jag på engelska. Det måste jag säga. Jag drömmer inte på engelska. Jag tänker på engelska ibland, även fast min engelska inte är tillräckligt bra. För att prata så mycket engelska som jag är så tänker jag på engelska ibland. Men nej, jag har fortfarande bara svensk pass. Vi åker hem till Sverige varje sommar till Tranås och har en sommarstuga där. Så att jag är helt svensk. Helt svensk, ja. Trots det har Mats Villander inga direkta planer på att återvända hem igen. Efter sin tid som förbundskapten för det svenska Davis Cup-laget känner han helt enkelt att han inte kan tillföra något nytt. Samtidigt är åsikterna många. Villander spår en dyster framtid för tennisen i Sverige. Jag är väl oroad för svensk tennis framtid, helt klart. Jag tror att man måste ta en väldigt allvarlig titt på den passion och inspiration unga tjejer och pojkar har för sporten och inte för framgång. Jag tycker att man söker framgång för tidigt, man söker resultat, du söker, har han chansen att bli proffs, har hon chansen att bli proffs. Vem bryr sig om du har chansen att bli proffs? Du går inte i skolan för att bli professor. Du spelar inte tennis för att bli proffs, du spelar tennis för att det är roligt, för att det är nyttigt, hälsosamt och det låter enkelt. Ja, men det, så där kan man inte säga, man måste spela mycket tennis. Jo, det är klart du måste, men du måste ha en helt annan syn på det. Men när är det då man ska börja satsa på allvar för att bli framgångsrik? Du satsar på att bli framgångsrik så fort du kan gå. Men du är framgångsrik som människa, inte samma sak om du blir framgångsrik som tennisspelare. Men alltså, hur lång tid tror du det dröjer innan Sverige får fram en ny Robin Söderling? Ja, eller? Ja precis. Jag tror att det tar 10 år kanske. Jag tror att, så pass ändå? Ja, jag tror det. För att de måste vara 12-11 år gamla när de ser Robin Söderling när han var som bäst. Och det var han för förra året och för 2 år sedan. Och då måste du vara 10-11 för att du ska... tennis blir min nya sport. Move in a little bit there, Rob. Don't only hit volleys. There you go. Hur länge kommer du ha den här passionen, tror du? Ja, det är nog... Det vet jag inte hur länge jag lever faktiskt. Men jag kan inte tänka mig att du dör någon gång snart. Jag tycker jag blir mer inspirerad hela tiden av spelet, av att kommentera och intervjua. Göra clinics.
inte spela matcher kanske. Den här tävlingsmänniskan inom mig med att försöka slå någon på andra sidan börjar försvinna mer och mer, måste jag säga. Men passionen för sporten består ju. Ja, passionen för sporten kan jag inte se att det finns något slut på det.